Hej och välkomna till fotbolls-VM 2014, eller i alla fall slutspelet. Det var tanken att jag skulle spela med någon dessa matcher, men alla som jag frågat har tackat nej. Så det blev inte med någon. Plus att jag skulle köra FIFA var det tänkt också. Men jag kom ju på att alla lag finns ju inte på FIFA 13. Alla lag som är med i VM. Bara vissa. Så jag kom på sen att jag har ju faktiskt PES också. PES 2014, där finns alla lag. Och det kom jag på typ precis nu. Och jag har tänkt liksom att ladda upp varje match dagen innan den riktiga matchen. Vilket betyder att den här matchen som jag ska spela nu, eller de här två matcherna som jag ska spela nu, fast det kommer bli två videor. De ska egentligen upp idag nu när jag spelar in det här, för imorgon så spelas de matcherna. Så de kommer säkert bli lite sena. Men sen kommer det flytta på som vanligt. Om ni vet någon som kanske vill spela med mig, så får ni säga till den, eller säga till mig att den personen finns. För det är mycket roligare att spela med någon. Men det är jättemånga matcher kvar, så förhoppningsvis kommer någon annan att spela med mig snart framöver. Tanken var också att jag egentligen skulle spela VM-spelet 2014. Men jag har inte fått det ännu. Och jag vet inte om jag kommer få det. Men nog snackat. Jag tänker alltid börja varje video med att lotta vilket lag jag ska köra som. Nu är det Brasilien-Chile som ska köra. Det är den allra första åttondelsmatchen. Så jag kommer att flippa ett mynt här i min telefon. Få se vilket lag jag kommer vara. Brasilien kommer vara heads. Och eller krona då. Och Chile kommer att vara klave. Då får vi se vad det blir. Det blev krona, heads. Så jag kommer att vara Brasilien. Och det är förmodligen det laget jag också kommer att heja på i den här matchen som spelas imorgon. Eller den kanske spelas idag. Idag för er. Eftersom att den här videon blir sen. Förmodligen. Vi får se. Det ska komma upp dagen innan i alla fall. Så ni vet det. En sak som tåls att nämna också är att jag typ nästan aldrig har spelat PES. Bara ett par gånger. Jag fick det spelet till en recension jag skulle göra för ett par månader sedan. Och där är VM-festen på min kanal igång! Okej, Neymar. Jag passar fel direkt. Fred! Åh, Hulk! Vilket lag hejar ni på i VM kan man ju fråga. Jag är ganska mycket för Nederländerna och Costa Rica och så. Costa Rica för att en AIK-spelare spelar i Costa Rica. Så det är bara därför. Okej, ska man försöka sig på något sorts inlägg, frispark här då? Om det nu går. Ja men kom igen. Ett gult kort. Alltså grejen är, varje gång jag spelar PES så får jag ett rött kort. Jag är så elak på planen. Kolla, han har handskar. Varför har du det? Kolla, det ser ut som man gråter någonstans. Ni kan ju också skriva i kommentarerna vilket av lagen ni tror kommer vinna den riktiga matchen sen. Den riktiga åttondelsfinalen mellan Chile och Brasilien. Eller Brasilien och Chile. Jag är nästan ganska så säker på Brasilien. Jag tänkte nästan säga Chile där, men jag menar Brasilien. Självklart Brasilien. Fast det vore roligt om Chile vann, men det kommer förmodligen inte hända. Oj, Oscar. Åh, nu har jag bollen här. Okej, fun fact. Jag har bara gjort ett mål i hela mitt liv i PES. Så det bådar ju gott. Bådar ju verkligen gott för Brasilien i den här matchen. Stackars Brasilien som fick vara mig. Eller som jag fick styra. Ah, fan. Ej, straffmannen. Sara Vargas. Bravo! Duktigt! Ah, 0-0 blev det första halvlek. Vi får se hur det blir sen. Jag tror jag ska byta ut lite folk. Få se vad jag har för snubbar i laget. Hur kollar man ens det? Är det på taktik kanske? Jag tror jag låter det vara. Fan, det var för jobbigt. Andra halvlek är igång. Får se hur det går nu då. Jag måste fan göra mål nu. Jag vill att Brasilien ska vinna. Jag kanske frågade i första halvlek vilka lag ni hejar på i VM. Eller så sa jag bara vilka jag hejar på. Men i alla fall så vill jag veta vilka ni hejar på också såklart. Oj, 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 oj. Bra, bra.
Nej, fan, det var inte bra. Neymar. Neymar, kom igen nu. Du är ju fan just nu skytteliga kung i VM, så du måste fan göra mål. Skytteliga kung tillsammans med vem fan var det då? Det var Messi, va, tror jag. Oj, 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 vilken brytning. Oh, den gick. Kom igen, Neymar, skjut. Nära. Typ matchens första målchans. I andra halvlek. Det var ju inte bra. Jag har förresten planerat den här serien väldigt länge. Och sen så när jag sökte runt efter folk att spela det här med. Oh shit, nu kommer han fri, jättefri. Dö. Bra. Så märkte jag att Dunder spelar, alltså Dunderhumors spelkanal, de kör också någonting sånt här. Och då blev jag jättelätt sådana, bara, nej, skiter i er, de kör jag ändå. De är fan mycket större än mig. Dock är deras spelkanal inte större, men själv, alltså, de är ju större. Och så tänkte jag, nu har ju de redan gjort det, så då behöver inte jag göra det. Fan, jag kan inte göra det. Men jag gör det ändå, för jag tycker det är så roligt. Titta inte på deras, titta på min. Ja, men vad fan var det där då? Jävla Diaz, nu ska du få snopp. Okej, slutet av andra halvlek blev också 0-0. Nu ska vi se, kan man fortsätta nu då? Det måste vi ju göra. Starta förlängning, ja det är bra. Sen kommer det bli straffar, oh shit, jag har aldrig kört en straff i hela mitt liv på PES. Det blir intressant. Om det nu blir straffar, men det tror jag att det kommer bli, för jag gör nästan aldrig mål i PES. Jag får väl träna. Kom igen Oskar, och så får du in den här, och så Fred, och så skjut! Åh, så långt utanför, jag är så dålig på att sikta i PES. Jag är så van vid FIFA. Okej, första delen av förlängningen, också 0-0. Oh god, this is gonna be some hard shit. Starta andra halvlek av förlängningen, okej, nu kör vi. Varför sprang han ut där? Va? Okej, kom igen. Kom igen, kom igen, inlägget då. Kom igen. Ah, lite för långt, ganska mycket för långt. Jaha, ja, nu blir det straffar då. Som sagt, jag har aldrig kört straffar i PES. Aldrig ens fått en enda straff. Eftersom att jag knappt har spelat någonting. Så vi får se hur detta går. Håll tummarna för mig nu. Håll tummarna för Brasilien. Ska de åka ut på straffar? Nej, nej. Det tror jag inte. Håll tummarna. Okej. Hur gör jag då? Jag har ingen aning. Ska jag sikta eller? Ja, den kommer ju lätt gå över. Åh nej, den kommer gå så snett. Nej, den gick in. Rakt i nättaket. Okej. Fan vad svårt det där var, känner jag. Hur slänger man sig då? Oh god, oh god, oh god. Yes! Jag vet inte vad jag gjorde. Jag styrde väl bara. Jag tryckte på någon knapp också samtidigt. Men jag vet inte om jag behövde det. Okej. Alltså okej, jag skjuter bara i mitten. Hur styr man? Det kanske är med högerspaken då. Okej. Fast han sköt den i stolpen, va, tror jag. Det är bra. Tur att jag satte först i alla fall. Då kan han bara shoop. Okej, nu ska vi se. Skjuter den. Oj, den var hög. Ja, där siktade jag lite. Den gick in. Hulk, man kan lita på dig. Okej, nu kör vi. De skötte ju alltid ditåt. Men nu var jag för dålig med målvakten. Okej, vi kör den till höger då. Det gick ju så där, men det gick in. Fattar inte hur man gör. Fan. Okej, om de missar nu så har jag alltså vunnit. Det låter bra. Ta den här nu, Filip, ta den här. Då vinner Brasilien. All right. Nu kör vi. Ja. Den är bra. Då vann vi Brasilien. Brasilien är vidare, vilket de förmodligen också kommer att vara i den riktiga matchen. Kom tillbaka hit snart igen. Det kommer att vara två matcher idag. Det här var den första. Den andra kommer snart, om den inte redan är uppe nu. Check it out. Typ två matcher kommer komma varje dag, förutom
när det inte slutar spela två matcher om dagen, om det ens görs. Lika många matcher som det kommer spelas dagen efter kommer att spelas på den här kanalen alltså. Så det kan ni ju se fram emot om ni tycker det är roligt. Vi ses snart igen.